Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Comicanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag fortsätter vi då där vi avslutade sist gång typ. Enda var att vi glömde ju att sätta i ratt och säten, så jag har köpt både ratt och säte och monterat det igen. Så nu gör vi det vi ska, tänker jag. Alltså montera, bygger ihop vår motor här, vår femma, femcylindret. Det blir nog, jag tror det i alla fall, jag är fan osäker. Tror det blir första gången vi bygger en femcylindrig motor. Jag har nämligen inget, men det var fel. Inget minne av att jag har typ byggt en femma innan, i alla fall. Så. Ska vi se här då. Bara. Den ska vi då montera. Den ska på plats med. Nej. Och. Fyra. I fem. Så där ja. Med den så. Så. Och boink. Färdig. Och sen då. Kan vi rakställa den lite i alla fall. Hallå. Kan bara få. Nej nej. Det fick vi inte. Nej. Mm. Vad har vi för monster här då? Någonting, ja. Så. Vatten. Eller vad stod det att det var? Det stod. Vattengrenrör. Okej. Går den på vatten då eller? Så. Och sen där. Och där satt va. Och sen. Vänta. Vi gör så här. Ta bort den igen. Så kan vi montera. Tändstiften först. Tänker jag. Så. Och så. Den. Och sen vad har vi här? August. Det är så här. Typ. Eller grenrör heter. Väl. Avgassats. Okej. Okay. Vi säger väl så nu. Och sen dit med ventilkärpan. Så. Tändspole. Tändspole. Och en. Men. Så. Och sen, vad hade vi här? Bränsle. Okej. Okay. En snurrbo. Har vi här. Och sen, lite grejer som saknas här. Som vattenpump. Kammaxel. Grejer som har multirem. Remskivet. Och sen. Så. Mm. Där. Och sen ska vi ha dig där. Där har vi den. Bältes. Den var inte snygg då. Den var inte den snyggaste fläkten jag har sett. Så då.
Då är det väl färdigt. Och sen tänker jag att... Så. Nu ska vi hämta... Motorlyft. Så. Wait, bra. Och sen ska vi då bara göra sådär. Och sen bort med dig. Ja. Och sen gör jag faktiskt då så här. Jag tänker att vi tar och... Sliter väck tändspolarna. Får vi hoppas att vi kan lacka detta nu. Annars gör vi någonting helt i onödan. Wow. Och sen då där. Och sen ska vi bara... Ja, det fick vi. Den ska vi då köra matt svart. Mm. Och sen då den andra. Om jag nu hittar var den ligger. Jo, den behöver ligga sista sidan typ. Ja, den då. Kör vi typ matt röd eller? Ja, vi kör den matt röd. Så. Och sen går vi in här, så. Och sen ska vi då montera dit det igen. Ska vi se. Oj. Vad fel. Tändspole. Och tändspole. Och en tändspole till där. Och sen ska vi dit med dig. Så nog kanske inte så illa ut faktiskt ändå. Nej. Nu ska vi då hissa upp bilen. För... ja. Och sen... Ska vi dit med växellådan. Jävlar vad lång den kändes dock. Men ja. Och sen startmotor. Plats. Och sen... Kardanen har vi inte, nej. Och den fanns ju fortfarande inte i denna. Botteken, så. Och sen. Så. Vänta. Valt, jajamän. Bra. Och sen, då går vi hit. Ska vi montera det här sketet med. Så. Så ja, precis. Och sen var det väl någonting vi tänkte på, va? Eller var det inte det? Vi flyttade. Jo, det kanske det var. Ja, alla vätskor ska också in, ja, precis. Då ska vi bara i lite bromsvätska. Ändå sjukt att man aldrig behöver fylla på bränsle, om man säger. Om man tänker på att man monterar väck och dit den där jävla tanken. Och sen... Det var den. Spolvätska. Vi ska kanske kolla också så att vi har då har vi kylvätska har vi här. Eller sa jag tvärtom? Nej, nej. Just det, vi ska i lite olja med. Och sen ska vi kolla om det är något vi har typ missat, om man säger. Man vet aldrig. Det är lätt hänt faktiskt att man missar någonting. Kom igen då. Bli full. Är du full snart eller? Där.
Och sen då ska vi se. Där. Precis. Där saknar man något. Va? Vi har missat. Nu blev det ju fel här. Gummipåse. Auto OM05i. Var är det vi har missat den? Ja, där. Va? Ja, där var det. Så, då är det. Fan. Vad är det med? Vänta. Bort med den då. Vänta. Nu ser det inte redigt klokt ut. Vad är det vi... 005? Vad är den? Vad är den? 005i? Vänta. Vi går 005 där. Där. 005 i. Jag har inte monterat det. Vänta, stopp. Upp. Ah, vänta. Så. Nej, jag hade han inte. Då får vi la montera den då. Där. Och sen. Efter det så är det. 004. 004B. Vad fan ska den vara då? Den bör väl ändå sitta. Vänta, bort. Det är inte. Va? Vänta, stopp. Vi flyttar in där i verkstaden igen. Och sen. Plus. What? Vänta. Nej, där var det. Oj, fel. Där var det inte. Ja, ja, vi hissar väl upp där då. Och ser. Det kanske är, eller? Och denna. Oj. Så ändå, bonk. Va? Var ska den sitta då? Någon 03. Så är så sen. Vad hade vi? Främre grill. Det är inte. Vad denna heter? 002. 004. Bort med dig. Och där. Oj. Fan är det du ska sitta då? Uppenbarligen inte. Här. Där. Hitta liksom inte. Inte en enda. Inte där. Och det är så i alla fall. Där har vi främre grill. Den behöver väl. Vänta. Hade vi inte. Eller? Nej, det kanske vi inte hade rätt. Oj. Äh.
där va? Så bra om vi har rätt funktion activated med. Vänta, vad var det vi så? Jag tyckte vi fick upp någonting här. Vänta, där du! Nämen, du och sen den ser ut så och den vänta autodel någon där. Det är 77. Om vi då tar den då. Och sen då så. Blir någon. Well. Ah, där. Blir lite skillnad den då. Så. Och sen slänger vi igen. Slänger vi? Stänger vi? Vad hade vi detta under då? Det ligger väl under? Nej. Jo. Vänta. Stopp. Det är därför så. Nu ska vi... Dynamo. Nu kan vi då undersöka om det är någonting vi har missat. Och det har vi inte. Bra. Då går vi hit. Dit. Nej, det kan vi inte. Då är det bara här. Och sen då startar vi. Nej, det gjorde vi. 220 originalen då. Oj. 400 hästen då. 400. Mm. Ska vi se. Vi hoppar in här. Se en. Vänta. Stopp. Har jag stängt? Okej, det var så pass. Haha. Nice. Så då. Då ska vi se hur mycket... Vad? 101,000 profit. Jajamän, då säljer vi denna bilen. Catching. Så. Och då. Nästa gång så tar vi då faktiskt denna Nissan här. Och. Skruva ner och allt vad vi ska göra. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får avsparsläge. Va? Är vi uppe i level 40? Va? Har inte vi...